Åh, sisse där. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Vill du lära den där eller ett gäng andra jullåtar så måste du ta och kolla in Playlongs nya julklapp till dig. Där kan du även skriva ut ett allsångshäfte som du kan dela ut på julafton eller på allsångsfesten. God jul!